God morgon där. Jag tänkte berätta en historia om en yngling som jobbade på posten som hette Carl Bertil Jonsson. Han har faktiskt en anledning till varför saker tills ganska nyligen slutade att komma fram på posten. För att, ja, dels så satt han och helt enkelt bara kastade dem över ryggen så här. Så att de kunde gå sönder eller bara försvinna som han satt och slängde dem, va? Mm. Men dessutom var han en liten simpel tjuv, den här Carl Bertil. Han tittade på grejer och tyckte, aha, den här ser fin ut. Stoppade honom i fickan och tog hem dem. Mm. Så betedde han sig, den lille skurken. Men han hade ett gott hjärta. För ändå, om han var snål och sådär och tjuvaktig, så ville han ändå ge julklappar till folk i slumkvarteren. Det tyckte han, det vore fint. Ja, han var ju helt enkelt bara en normal, modern svensk. Han ville gärna att folk i slumkvarteren skulle få det bättre. Men inte på grund av honom. Mm. Så att istället för att ge dem sina egna saker så snodde han andras för att ge till dem. Och ja, det där fungerade bra. Han plockade på sig, åkte till slumkvarteren och delade ut runt omkring sig. Och ja, sen nästa dag, oj, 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 så frågade hans mor så här, men vart har moster Märtas julklapp tagit vägen som hon skickade med posten? Dum som han var så svarade ju Carl Bertil så här, den har jag snott och delat ut den till en fattig. Och Tycko, hans farsa, han blev ju alldeles rasande och gav honom en fet smäll rätt i ansiktet. Oj, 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 oj. Blodet sprutade och tänderna flög lång väg. Och så sa han, du kan åka in på anstalt för det här! Och det var ju naturligtvis vad som hände. Carl Bertil, han åkte in på anstalt för tjuveri. Och hans farsa åkte in på anstalt för misshandel. Och det var där de fick fira jul, båda två. Det var sagan om Carl Bertil Jonssons julafton. Vi ses imorgon.